som tackade ja, så lyssnade vi på hennes version, för vi ville göra hennes version på begravningen. Och vi satt och vi liksom bara, vi började gråta, och den bara gick rakt in i hjärtat, för att återigen så är det beskriver väl kanske precis det vi själva känner om Hälsingland. Så att vi tänkte att vi kanske kan få göra den här för er nu i Uppsala. Mm. Här kommer den, Hälsingland. Jag tar min dotters hand och går den lilla stigen ner mot elden. Åken badar som i guld, bergen lyfter av min skuld och säger: sjung din sång igen så ska vi svara. Jag är här, det är som att vakna ur ett sömn.